Tech Matthew. Hej, Bilka här och tittar. Great shot. Hej Micke. Jag blev lite friendlies efter den här matchen. Det är alltid kul. Skål på er. Tja Tommy, tack. Ja, Tobbe, vad ska du köra för boll? Great. Great, great. Get in the hole. Då ser vi om vi kan vinna den här då. Great. Nej! Jag gjorde en fensel. Okej, Tobbe.
var jävligt nära. Är det någon annan som vill spela så är det bara skicka en inbjudan. Me first. Perfekt. Ja, Tommy, är du redo för att spela lite? Skicka en inbjudan i så fall. Oops. Sorry. And great. Nah. Det är bättre. Nej. Ja, Tommy, jag kör gärna Malin. Jag har inte så många katana. Bara 1300 eller någonting. Inga andra speciella regler. Fram och tillbaka till green eller någonting. Skickar inbjudan Tommy. För Tobbe kommer jag snart skicka. Så den som är först. Måste titta hur många katana jag har. Tänk om man kunde skicka dem till någon som behöver dem.
Ja, 20% extra. Medvind. Först i hål. Den gillar jag, Tommy. Ska vi satsa på en plus 3? Triple bogey. Jag antar att du också druckit lite ikväll. Sorry Tommy, Tobbe hann först. En perfekt, det borde vi vinna på. Sorry, ingen hio. Thanks, good luck. Och jösses, 3000 kronorsbanorna. Hur ska detta gå? Malin de Pau 0. Trettiofem pack Malin. Yay! Ja, det är den här ju. Ja, jag kommer krossa. Hoppas jag. Snyggt Tobbe. Jag hoppas att alla trycker tummen upp här som är inne. Jag ska köra. Nej, jag har inte tillräckligt med sidespin för den. Great. Där är kameran.
skulle finnas en sorry i chatten också. Du träffar också great. Get in the hole. Ja, det var lite sjukt, Tobbe. Och jag är hemskt ledsen för det. Men det tar igen det. Skål. Ingen aning om vad det är för bana, men jo, det är den här. Jag skapade ett nytt konto i tisdags. Jag är nog redan på tor 5. Jag tänkte köra lite rookie-turnering på måndag. Och 1,3 i vind. Behöver man sedan in elevation på det? Nu måste vi leka. Tio. Tio. Och en kommer någonting. Jag har ingen jävla aning om vad som händer. Kunde ha varit värre. Snyggt. Green verkar vara mycket mer stabilt. Vad är det här? 0,2. Det skiter vi. En perfect här då. Det här är inte kul med basic-klubbor, kan jag tala om.
Snyggt. Och elevation, ja, nästan 10. Min. Min 5. Great. Ja, tack för att du tittade in, Tommy. Ho. So close. Är det någon av er som är inne nu som är duktig på grafik eller bara styr upp en stream skärm här? För min är lite tråkig. Ska vara lite fina rutor och lite bättre info och ja, layout helt enkelt. Jaha, den var ju fin. Vad fan ska jag hitta på då? Vi gör som vanligt, vi chansar. Okej, Tobbe, då vet jag i alla fall. Sorry Tobbe, jag hängde inte med på det slaget, men 1,7. Var fan är vi på klubban? Nästan max. Nästan max. Då tar vi. Så bara med perfect också. Great. Ha ha ha.
Lastbilsmeck-lärare. Det är inte så illa det. Du är ganska nära varandra i yrkena. Jag är fastighetsskötare på en högstadieskola. Tar hand om allt ungjävlarna slår sönder. Ja, yrkesgymnasium dessutom. Då är det bara lite mer motiverade barn. Eller vuxna. Det här kan bli kul. Och jag får börja. En command är ju ingen elevation man måste riktigt ta hänsyn till. Vi tar ungefär en. Så kan det inte vara så långt ifrån. Ja, både barn och vuxna. Det måste vara häftigt. Eskilstuna är jag ifrån. Jag är fastighetsskötare på Eskilstunas största gymnasieskola, eller högstadieskola. Så det är mycket förstörelse, skadegörelse, vandalism. Från de mest utsatta områdena. Okej, kungens kurva. Ja, vi kör väl en till. Ja, den här. Sorry, jag måste byta klubba. Och elevation skiter vi. Nu ska vi bara försöka hamna på rätt ställe här. Okej. Kom för kort. Så just det här är bland det bästa jag vet. Sitta och spela mot någon jag halvt känner, med publik. Bara sitta och spela spelet tycker jag bara blir tråkigt. Grindar jag, då tittar jag alltid på någon annan streamare eller som har lagt upp film. Oh.
Det här kommer gå åt helvete. Men inte mer för mig än för dig. Haha. Ja, det önskar man ju att man kan göra mera utan att köra stream på YouTube. Måste bara kommentera i Messenger-chatten också. Så, då har vi 3,9. Vad har vi här då? Vi har fritt spelrum. Perfekt, så kanske. Få i den här nu. Perfekt. Bra. Snyggt, Tobbe. Snyggt. Så här då. Om man gör så. Gå åt helvete. Nej, det kommer det inte. Okej, nu är det fem inne som tittar. Det är en som skriver. Who is in here? Anyone from Booms in the chat? Well played. Hej Nick.
Thank you. Sometime I would like to play a friendly with you. Great. Yeah, thanks, Nick. I hope you press thumbs up, at least. But I know you do. I don't have to ask for that from you. But Nick, where are you from? Okej, Tobbe, ska vi ta den här till en shootout? Great. Ja, det är klart jag gör. Vad har du väntat dig, Tobbe? Tja, Jocke. Kul att se dig. Okay, there's not that much time difference between us. So get your internet working and let's play some friendlies.
Just need to win this crap. And I hate it. Yeah, I hate it. På den här plus 10%. Get in the hole. Get in. Get in. Get in. Oh! Snyggt, Tobbe. Okej, Jocke. Bjud in nu. Så kör vi. Och den här hatar jag. Den här hatar jag av hela mitt hjärta. Kommer alltid ruffelbunker. Box 2. Vad fan? Unlucky. Jocke, du väljer. Jag är bara här för att underhålla er, men ni väljer vad som ska vara med här. Väl spelat. Vilken skillnad på vind. Det är typ max OP. Jag kör halv OP. Och sen typ. Jag måste chansa lite här i livet.
Kan inte köra T1 Jocke? Det vore kul. Riktigt grymma hål. Jag kommer inte ha någon fördel med min topspin. Oh, close. Close, close, close. Och jag ligger i ruffen för att vinna. Hur ska detta gå? Hur ska detta gå? Great. Jag skickar inbjudan Jocke nu så blir det efter den här matchen. För vi måste spela 8 matcher eller någonting. Nej, jag är nere på 49%. Jo, han är grym. Tobbe är grym. Okej, Jocke. T1. Kingmaker. Okej. Eller Berserker. Ännu roligare. Bra spelare har tur. Den här vann jag idag på T4 med mitt nybörjarkonto som började i tisdags. Då kom jag tror att det var 1,79 ifrån. Inte Kingmaker. Berserker då? Snyggt, Tobbe. Har vi någon elevation här? Vi har 10. 4,9. Ja, tack Jo. Tack, tack. Allvarligt Jocke, är det Basic eller Malin?
Basically Malin. Och jag börjar. Jag kör Malin. Så får du köra vad fan du vill. Och det blev en ruff. Vad har pump termos lagt ut nu då? Snyggt pump. Snyggt. No spin. One great. Miss. Rollen är inte bra för att hur man träffar. Den där borde du sänka, Jocke. Det går så sakta. Going great. Den här. Nu känner man lite backspin i alla fall. Det kanske är en ruffbump. Fan, det måste man anstränga sig lite.
Great. Snyggt, Jocke. Nu får jag rycka upp mig. Kom igen Jocke, det här vinner du. Vinn den här Jocke. Nej. Great. Inte bra. Kom igen, Jocke. Snyggt. Nu måste vi träffa Green i alla fall. Full topspin. Lite overpower. Perfect. Bra Jocke. Lite för bra. Bye bye. Kör väl en basic då.
Sorry. Jag behöver några dunkar till. Fun perfect så sitter den. Nej. Men vad gör det? Det blir en shootout. Get in. Snyggt, Jocke. Great.
Vilka som tittar nu då? Tre tittare. Tre tittare och ingen har skrivit i chatten på länge. Bara ni trycker tummen upp så är jag glad. Skulle haft en Malin här. Men man får chansa. Ja, det är bra, Jocke. Men det är några fler som smygtittar. Snyggt spelat. De här banorna kan jag inte. Jag kommer att spela ungefär en kvart till. Sen är det sovdags. Barnen vaknar klockan 6. Och nu tänker jag byta till Malin Boll också. Så jag har lite sidespin. Hej Pontus! Bjuder du in till en match? Så det här är sjukt. Jag har hur jävla många mal katana som helst. Vad hände med den då? Den rullar över. Okej, Pontus. Ta det nästa gång. Den här sätter du, Jocke. Annars så skäms jag lite över dig.
Snyggt. Och den här skäms jag om jag inte sätter. Sorry, var tvungen att skriva lite till El Presidente. Ja, vi kör en no spin här. Se vad som händer. För lång. Nej. Man är inte kass om man vinner. Så är det tre matcher med Tommy, sen är det tyvärr slut för ikväll. Ja, det är snyggt. Snyggt, Jocke. Nej, Tommy var borta. Var fan är Tommy då? Så. Tack Jocke, det var kul. Även om jag förlorade stort. Men det gör man ibland. Det gick ju bra.
Ja, vi glömde det, Jocke. Så det vart lika. Så, på måndag är det stream igen. Då är det turnering. Nu tänkte jag kämpa på lite med streamen så jag blir en del av Team Tommy Streamer. Snyggt. Då får jag se om jag kan sänka den här också. Har vi lika nu, Jocke? Sorry, Tommy. Det var inte meningen att visa fullfingret. En liten rough bump här då. Snyggt. Oh. 0,76. Kan jag ta den? Så nära. Nollet. Ja, det är bara jag ikväll. Det sista var en anläggning. Och det är jag som börjar. Nej.
Måste vi byta klubbor? Kör en 10 extra. Ja, det är mycket torsk nu. Och här blev det en till. Men hur kul vore det om jag bara satt här och vann allting? Tommy, skriv gärna i YouTube-chatten. Mina kommentarer till en minut efter. Ja. Inte mitt fel. Bunker. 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 Bakom trädet funkar bra också. En match kvar efter det här. Det är typ 7 minuter som du kan gå. Och se en sniper power slice nu då.
Såg du Tommy? Det var nära. Får anstränga mig lite i shootouten. Och sen är det en sista match. Jag tänkte det skulle vara 1-1 mellan oss, Tommy. Får duga. Kom igen, Tommy. Sänk den här. Jo. Snyggt. Okej, sista matchen. Den som vinner den här är mästare av ikväll. Jag hoppas det är Jocke. I värsta fall får vi köra en 12-10 match. Så ska du få se en vinst.
kanske inte tillräckligt med sidespin. Stackare var på IKEA också. Har fått skruva möbler också. På en del sätt är corona bra. Ja, men det är ganska rogivande att sätta ihop IKEA-möbler. Det är inte svårt. Här. Jag hatar den. Men man kan köra apok 7 backspin på den här. Och se var den lägger sig. Jag kommer rulla förbi i alla fall. Kör 5% på den. Ja, vi provar.
Vad som händer. Nära. Ja, vart är minst till slut? Men min vinstprocent är nere på långt under det jag vill. Men tack för att ni har tittat ikväll. Jag har haft väldigt trevligt. Hoppas att ni också har haft det. God natt.